Och nu står jag i år igen med Mattias Dahlgren som är juryns ordförande i Matverk. Och i år så har det varit ett riktigt spännande startfält, eller vad säger du Mattias? Absolut, det är ju väldigt kul. Det här är ju fjärde året som den här matverkstävlingen är. Det är kul att se den positiva utvecklingen. Första året så var det väl kanske 3-4 bidrag som var stack ut. Och medan nivån är mycket, mycket högre så här 4 år senare. Det är kul att se att den här tävlingen kanske var med och bidragit till den utvecklingen faktiskt. Och det händer mycket spännande i Matsverige överhuvudtaget. Så det är jättekul att det här händer. Mm. Det är fint, tack så mycket.